Snällan, vet ni inte om att er ringklocka är trasig där? Hej, mamma. Hej, älskling. Förlåt om vi luktar sosse. Vi har åkt kommunalt. Men mamma, förlåt. Jag heter Mahmoud Aziz. Jag är född och uppvuxen i Sollentuna. Malmberget! Varför firar du? Du är ju inte svensk. Ända sedan dess har jag haft ett enda mål i livet. Ända för medlemmar. Att bli accepterad och sett som en vanlig svensk. Men för att berätta den här historien rätt måste jag börja från början. Dagen då jag hittade 90 miljoner kronor och äntligen blev sett som svensk. En fucking Swede. Jag skaffade blåa linser, en ny frisyr, jag hyrde ett hus på Lidingö och när jag äntligen kom in på krogen så träffade jag henne. Med livet med mig. Allt flöt på exakt som jag hade drömt om sedan jag var liten. Skål. De här 500 och 1000 kronor sedlarna som ju snart blir ogiltiga. Det hur fan ska jag tvätta 30 miljoner kronor på mindre än 2 fucking veckor? Samma gamla vanliga. Du ska få spela min faste. Jag gör inget som grovt naket. Nej, nej. Lite mild bondage kanske. Jag behöver din hjälp. Ser jag ut som 118-100? 200 kilo. Colombiansk kultur. Vad vet du egentligen om Sebastian? Ni har en så fin kärlek. Och det är ju vi väldigt glada över. Mm-hmm. Är det? Mm. Du lånade en kratta av mig den 10 juni. Jag skulle gärna vilja ha tillbaka den. Aha.